Ja, det är så här att någonting som alltid kommer upp när man pratar om sparande, det är avgifter. Jag tar upp det ganska mycket, och det är ju så att som sparare så kan fondutbudet kanske te sig som en djungel. Så jag tänkte vi pratar lite grann om det. Är fonder med låga avgifter alltid bäst? När är det värt att betala lite kanske för en aktiv fond? Och vilka fondmarknader tänkte jag prata lite grann om är heta under 2018? Och för att göra det så har jag bjudit in en gäst. Varm välkommen in på scenen, Per Wiklund, vice vd av F-Fonder. Jag ställer dig här. Och det är så här att du ska få prata. Ja. Ingen fara, men det finns faktiskt en väldigt rolig film som ni har gjort på AMF Fonder. Och jag tänkte vi börjar med att kika på den. Jättegärna. Okay. Varsågod. Vad gör du? Vad menar du? Ja, du drack om en latte. Ja, det är latteavgift. Latteavgift? Är det... Skämtar du eller? Nej, men så funkar det. Tar vi alltid. Men jag vill inte att du dricker av min latte. Okej. Okay. Häll ut det nästa gång istället. Nej! Jag vill behålla så mycket som möjligt av min latte själv. Ja, du tänker så. Smart. Jo. Den är kul. Den är väldigt rolig. Men också lite allvarsam. Det är ju så. Den där slurken latte eller den där lilla extra avgiften, den tar rätt mycket av ens kapital till slut om man sparar länge. Så frågan är ju ganska självklart. Ska man alltid sträva som kund att leta efter de lägsta avgifterna? Ja. Det enkla svaret är väl ja. Kanske inte de absolut lägsta. Det, alltså man måste ju välja de marknader och sånt man tror på. Men man bör ha en fondportfölj som består till största delen utav fonder med låga avgifter. För det, fondsparande är ett långt sparande. Man kanske har det med sig i princip hela livet. Och det kan bli ganska mycket om man karvar ut liksom större avgifter från det. Men ibland kan det inte löna sig att betala lite extra för en fond? Mitt grundsvar är egentligen inte. Nej. Men om man är en kunnig, intresserad, insatt person, en sparare som kanske många av er här inne är, då finns det väl en poäng att titta närmare på vissa specifika branscher eller segmentmarknader. Och de fonderna kan vara dyrare, men helst välj bland de som inte är så dyra. Men hur ska man se det? Det är ju svårt att veta. Om man nu vill ha en aktivt förvaltad fond, jag har det själv ibland, eller jag har några sådana. Vad är det rimligt? Vad tycker du, vad ska en aktiv fond få kosta? Jag säger jätteenkelt att jag tycker att allt över 1% måste man uppfatta som väldigt dyrt. Så. Men ni som driver fondbolag, vad är det egentligen som kostar? Vad är det man betalar för? Vad är det jag får för den här procenten? Ja, det är väldigt många saker. Men framförallt så ska man ju betala en förvaltare eller kanske flera förvaltare som måste ha de... Det är massor med omkostnader som dras på. Man ska ha vanligt datorer och få information, få analyser. Numera så ska man också få hållbarhetsanalyser som man ska värdera för att skapa en både hållbar och bra portfölj. Så att det är jättemånga saker som kostar pengar, men det ska ändå inte kosta över 1%. Det tycker jag inte är rimligt. Nej, men jag gör så, jag tror alla andra gör så också. När man tänker på vad är jag beredd att betala, så blir det ju så att man tar avgiften och så kollar man på historisk avkastning kanske. Det är naturligt att göra så. Hur ska jag tänka när jag gör den typen av utvärdering, tycker du? Jag tycker att det är jättebra att få en fingervisning. Sen kan man väl, när man tittar på den historiska avkastningen och så. Men forskning stödjer ju inte teorin att det som har varit i historien återupprepar sig. Det finns tvärtom ett väldigt svagt samband mellan bra historik och bra framtida utveckling. Däremot så måste man väl använda det för att titta på det som forskningen kanske visar på är att om man har haft en dålig historik så tenderar den till att återupprepas.
Men det enda man vet egentligen helt säkert om framtiden, det är ju att avgiften helt enkelt. Mm. Jag kommer tillbaka till den. Det går inte att lura den. Nej. Det finns en sak till med avgiften som gör, i alla fall för aktiva förvaltare, det ger ju bättre förutsättningar för den som förvaltar och har en låg avgift som jobbar emot dig än en hög. Ja. Vet du vad, förklara den lite grann. Hur tänkte du där? Att den som har en låg avgift, han börjar lite emot backe redan från början? Den som har en hög avgift börjar lite emot för slut. Måste ju på något sätt visa och ta igen det här. Och då kanske man måste ta bett när man inte vill. Eller förlåt, positioner, aktiva positioner som det heter. När det inte riktigt är läge för att göra det i marknaden. Har man en låg avgift så kan man ju välja när man tror på vissa saker. Och då kan man gå för det. Men hur tycker ni på AMF då? Eller du kanske, du har jobbat i den här branschen länge. Vilka typ av fonder ska man ha då? En vanlig sparare, hur ska man tänka där, tycker du? Ta fonder med låga avgifter. Jaha. Ja. Nej, men det är jätteviktigt att ha en basportfölj bestående av många fonder. Och då bör man titta på låga avgifter. Det är mycket pengar som sipprar ut annars. Och det är den enskilt viktigaste delen i ett fondsparande skulle jag säga. Ja. Väldigt svårt att pricka vilka som väljer vilka aktier och så. Men det här med avgiften är känt. Men det är ändå kul att försöka pricka rätt. Det är jättekul. Och jag tror alla triggas av det. Jag tycker det är kul också när man hittar rätt. Men ska vi gå in och snacka lite om det? Om lite branscher och lite sådär. Mm. En fråga som jag hade till dig. Det är 2017. Hedgefonder var hos oss nästan alltid bland de mest sålda bland våra kunder. Och hedgefonderna har haft en tuff period under en lång tid. Nu kommer vi in i lite mer turbulens, ser det ut som. Tror du det blir en revansch för den kategorin för hedgefonderna? Alltså, i vårt bolag så har vi inga hedgefonder. Vi håller oss till det som vi är bra på. Och vi kan vårt basutbud. Och det är ganska enkla produkter, om vi säger det. Vi väljer regionalt i marknader och vi väljer aktier i de marknaderna. Eller räntor också för den delen. Men vi har inga hedgefonder, så att jag kan inte uttala mig om det. Det är säkert ni kunnigare än vad vi på AMF. Yes, så kan det vara. Mm. Men det finns ju annat. Tillväxtmarknader verkar ju glödhett. Och det märker vi. Det är stora inflöden till dels vanliga tillväxtmarknadsfonder. Ja. Men också kanske framför allt till exempel Kina eller Brasilien. Väldigt nischat sådär. Har ni några tankar kring det? Vad ska man tänka på om man investerar där? Alltså det som är viktigast om man väljer sådana typer av fonder, det är att man följer med, att man är aktiv, att man kan välja om man vill ha mycket eller lite av sådana produkter. Men återigen, kom tillbaka till det du ska ha i en basportfölj med fonder med låga avgifter som är mycket mer riskdiversifierad. Beroende på hur kunnig man är så kanske man kan ta mer kryddor i portföljen. Men finns det någonting som du ser lite intressant ut? Kan inte bara vara låga avgifter? Har du någon bransch eller någon del som du tycker känns spännande? Det är väl så att vi alla har väl sett vilken otrolig utveckling det har varit inom teknik, informationsteknik. Ni känner till begreppet FANG i de här stora bolagen, Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Google. Det är ju de största företagen i världen nu. För 10 år sedan var ju inte de där överhuvudtaget. Och då, man kan ju ta ett exempel. Man har en sån här telefon, smarttelefon. Och den är ju ett amerikanskt märke. Mm. Säg inget vilket. Nej, men det här är en Apple-telefon då. Och, valfritt amerikanskt märke valfritt som tillverkar smarttelefoner. Ja, visst så. Den har ju ett fantastiskt operativsystem och ett starkt varumärke. Men allt övrigt i den här telefonen kommer ju med ursprung från Asien. Varenda komponent inuti det här, till och med glas och liksom emballage och varje processor. Det är tekniken inuti i Asien. Så att det leder oss in till Asien som är dominerande på teknik. Vi har till exempel de här EV-batterierna som heter Electronic Vehicle Batteries som finns i elbilar. Finns i alla de här plug-in-hybriderna. Det görs i princip av 5 bolag i världen och alla 5 är asiatiska. Det finns inga fler än så. Så Asien är teknikledande. De gör fortsatt på bilar. I Kina säljs det mer än dubbelt så många bilar som det gör i USA. Så det kommer väl inte dröja jättelänge innan vi ser kinesiska bilar här i Stockholm. Mm. Tror vi.
Och tv-apparater, platt-tv kom. Nu heter de ju OLED och så kan man vika och rulla dem och så vidare. Ja. Så vi tror på Asien, men det viktigaste är att... Behöver man en platt-tv man kan rulla ihop? Ja, det Jag vet inte. Men även där, tänk på om man ska investera i Asien. Välj låga avgifter. Ja, men Asien, det känns hett. Ja, det är vår grej. Schysst. Mm. Vet vad, Per? Jag tror vi stannar där. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket för filmen och kör hårt. Tack, Per. Tack, Jocke.